Prenumerera nu. Tack. Ja, men då är det alltså dags för Mjällby hemma. En match som bara ska vara 3 poäng. Speciellt efter den överkörningen senast mot Jumbo och Västerås. Kom igen, laget mot 3 poäng. Så klättrar vi upp i mitten och så väljer man. Kom igen! 2 skott. Det här är fel i sak. Det är inte rätt. Jag har skrivit det här inte informerad om AIKs ursprung. Visserligen bildades vi på Biblioteksgatan. Det var bara jävla kort stund. Vi är en Solna-klubb, grabbar och tjejer där ute. Så är det. Här svarar jag på 2-2. Vet du vad vi gör? Vi ser hur solen stiger över Råsunda. Vi ser hur hovet sitter blankt och klart. Tjena, bra, bra. Vi ser de svarta tröjorna i AIK. Vi vet att alla vägar bär oss rätt. Och vi är AIK. Och alltid är vi med. Och alltid ska vi se. Ibland så kan det blåsa kalla stormar. Ibland kan himlen vara ganska grå. Men när det gäller laget som vi älskar, så skiner solen snart på oss ändå. Vi hör de stora tider som har stunnit. Vi vet att snart så är det dags igen. Då sitter vi här då, Erik. Vad tror vi? 4-0. Till vem säger vi? Varför? Det här är lite tråkigt. Jag vågar att du tippar 1-1. Jag har tippat 1-1 på de två matcherna som de vann. Alltså måste jag tippa 1-1. Jag har också sagt 1-1, men nu är vi här. 2-1. Ja, 2-1, så vi kör. Som där inläggen. Åh, han är stressad! 1-0! Är det de tennis eller pingisgubbarna? Jo. Fan vad AIK skulle behöva. De markerar 2-2 mittbackarna. Black Panther. Det är också jättebra inlägg. Det är farsa. Dåligt, men det är fan aldrig någon där. Ja, jättebra. Jättebra. Nu ska vi gå. Nu ska vi leka.
tillbaks. In istället. Ja, men det är allt. Helt sjukt. Laget! Nicka! En plan, en plan. Nej. Notfett var man med. Nej men rör du då! Första halvlek slut, 0-0. En halvlek som jag tycker vi börjar ganska svagt. Vi har lite bra perioder, 5 minuter. Men sen har vi matchen fram till sista tredjedelen där vi har ett antal hörner, jag tror det är 5-6. Jag tror på mer precis nämnda och sen massa inkast. Fast har vi alltså frisparkar också. Vi har en del lägen att kunna skapa farliga chanser, men vi har inte riktigt gjort det. Så i sista tredjedelen får vi till den så skulle vi haft ett alternativ 2-0 i den här halvveckan. De backar hem, de gör det bra, de försöker spela via backen här via inspark. Vilket vi har brytit 2 gånger tror jag. Så de får gärna fortsätta med det, för jag tror det kommer straffa sig ännu hårdare strax. Så men en bra första, men vi måste få in bollen när vi har de här perioderna. Det har vi sett under den här säsongen, att när vi är bra men inte får in bollen, då kommer det straffa oss i andra halvlek. Och det tror jag mycket väl kan göra nu. Mjällby kommer flyga på sina negativa grejer i första halvlek, kommer ut starkare. Vi har haft vår period, känns lite som, men jag tror vi kommer få mer chanser att kunna skapa något. Så vi får se. Fyra. Bra halv. Bra handlek hittills, men chansen att sitta. Vi får inte spela så höga bollar på dem, de är jättar. Ja, de vinner varje jävla inlägg vi slår in. Samma som med guys. Det är inte bara det, de är också jävligt extremt fula. Det är saken ännu värre. Ja, det är. Om de skulle vinna, då, ja. Och farfar, du tycker det var då? Nej, jag hörde inte vad ni sa, men det är ju AIK bättre. Så är det. Spelmässigt, men... Ja. Det är ju fasta, vi är värdelösa på fasta tycker jag. Fan, vi ska vinna den här matchen. Vi måste bli galen. Det där tar jag som ett hot. Nej, men det här vinner vi alltså. Vad sa jag? 2-1. Jag tror fan inte de gör mål alltså. Jag säger det nu. Rör du mina barn? Snälla grabbar, ni är min bästa kompis. Kul, så vinner vi idag. Ja, Jakob. Jättebra hemjobb, men räcker hela vägen, det är frågan. Ja, det är bra. Och fint. Cool.
volley. Yeah, that's the plan, eh? Nicka tillbaks till... Nej! Nu visar du confidence då! Nej, då gör jag det. Då har jag sett allt. Då köper jag en lyxbåt på standard. We got it for 1 minute on the pitch. Johnny G, Johnny G. Undrar vad han har för timlön om man räknar efter hur han lirar. Ja, den är bra. Ja, vi kör en liten sån här nu sista minuten här. 40 sekunder. Alltså jag älskar 1-0 när det är klart. Men under tiden det är så fruktansvärt jobbigt alltså. Såja! Det här var sista vinsten där. Det var när jag hette Fred sist. Helvete. Kriga för skölden, kriga för skölden. Bra Jigen. Upp i nick. Bra, alltså får de den. Nordfält! Bort! Nej! Såja! Nordfält, vilken match han gör! What a save! Nu är han värd i det priset tycker jag. Två avgörande räddningar. Och ägt i straffområdet på ett helt annat sätt. Han gör en bra match. Visa kritikerna inklusive mig själv fel. Ja, den ska han ta, men det är bra. Det är bra. Det är lite en liten show. Blås av här nu, kom mot hund. Ja, ända sen. Men blås. Men Joakim, din... Jag har en downtick av Kiki. Den är vår. Halle, halle, halle! Den där jackan. Den grabbar. Det är ingen rock. Ja du Erik, det var länge sedan. Vi spelar på plan, håller nollan. 1-0. Ha? Vi sa det. Fembatchlinje. Va? Så jävla enkelt. Fembatchlinje. Nager! Jag svarar med 2-4. Jag svarar på jävligt skönat 1 poäng. Kick, bara. Klart slut.